Miljöpartiet gick till val på en modernisering av Sverige. Fler än någonsin röstade på oss. Vi blev Sveriges tredje största parti i riksdagen och vi är med och styr i över 100 kommuner. Och fler än någonsin är engagerade i politik genom Miljöpartiet. Det är värt att fira. För vi tror att man kan förändra saker genom politik. Till exempel var det inte länge sedan man inte fick gifta sig med vem man ville. Även om pappor har fått vara med sina barn, så har barn och pappor fått mycket mer tid tillsammans sedan den andra pappamånaden infördes. Tid förresten, det är något som allt fler hellre använder till att koppla av eller jobba på tåget än att sitta i bilkö. Därför är vi nöjda med att Botniabanan nu står färdig för trafik. Allt det här och mer har skett tack vare att fler känner att det är grön politik som har svar på framtidens frågor. Medan det finns de som har vänt kappan efter vinden, så har vi hela tiden legat på för den utveckling mot framtidens hållbara samhälle som håller på att ta fart. Det bästa är att vi inte är ensamma. Tyskland, Japan, Brasilien, över hela världen blir det bara fler och fler som tänker grönt och som tror på att en annan framtid är möjlig. Även om utmaningarna är stora, så är våra möjligheter att möta dem ännu större. Vi fortsätter att driva på för ett modernare Sverige. Vill du vara med?